Hej allihopa, mitt namn är Sandro Santiago. Jag är på plats i Helsingborg hos Gents och ska visa er hur man rakar sig med kniv. Och för att raka sig med kniv så behöver man lite olika saker som jag ska visa för er. Rakborste. Rakkräm. En rakskål. En rakkniv såklart. Alunstift. Och sist men inte minst, riktigt vassa rakblad. If I can change and you can change, everybody can change. Ja, då ska vi börja med att göra luddret. Och då tar vi lite rakkräm. Ungefär lika mycket som en tumnagel. Så någonting. Blöter ner rakborsten. Och kramar ur den lite. Och så börjar vi luddra. I have come here to chew bubblegum and kick ass. And I'm all out of bubblegum. Ja, då ska vi tvätta ansiktet. Och det bästa är att göra det när du kommer ur duschen, för då är skäggstråna jättemjuka. Men har du inte möjlighet att göra det så kan du bara skölja av dig under kranen eller i en skål med vatten. Nu ska jag blöddra upp ansiktet och det bästa är att göra det med rakborste, för att då kommer man in emellan och under alla skäggstråna. Och så blir det ett bättre glid. Man behöver inte använda sig av en rakborste. Så man kan använda fingrarna eller göra som man alltid har gjort innan. Men jag tycker att det hör till själva rutinen och själva ritualen när man ska raka sig med kniv att ha gjort en rakborste. För det blir en godare känsla då. Ja, då är det dags för rakkniven. Och det finns en del olika sätt att hålla den på. Ett sätt är att hålla tre fingrar här uppe på ryggen. På det viset. Eller så kan man hålla två fingrar där. Så. Eller så kan man hålla precis hur man vill. Men det här är de vanligaste sätten. Man kan hitta sina egna små favoritsätt. Innan du börjar raka dig så kan du ta den funderare på hur dina skäggstrån växer. För att i första skedet när man rakar sig så ska du raka dig med hårs. Min skäggväxt växer neråt. Härifrån ända ner hit. Och här växer det uppåt. Så då börjar jag med att raka mig neråt ända hit. Och därifrån rakar jag mig uppåt en bit. You're hit. You're bleeding, man. I ain't got time to bleed. Nu är det dags att börja raka sig och då ska vi gå igenom vilken vinkel man ska hålla kniven i. Man brukar säga att någonstans mellan 20 och 30 grader är bra. Ett bra knep som jag använder mig av är att jag lägger kniven rakt mot kinden. Och så vinklar jag den sedan tills dess att man känner att den tar som bäst. Det är lite motsträvigt. Och så ska man dra ut huden för att kniven jobbar som bäst när det är plant. Jag rakar mig med Feather rakblad som är de absolut vassaste. Som nybörjare kanske det är vettigt att inte raka sig med det som är så vasst. Och då kan jag rekommendera Merkur. Den rakkniven som jag använder är Benjamin Barber.
Och det är en väldigt prisvärd rakkniv när man är nybörjare. Den kostar någonstans mellan 100 och 200 spänn. Men känner man för att köpa en dyrare eller använda sin morfars gamla rakkniv eller köpa någon på Tradera, så gör man det. Men som sagt, det här tycker jag är ett grymt sätt att börja på. Ett litet tips är att fylla på med ludder allt eftersom du rakar dig. När man är nybörjare så kanske det tar lite lång tid, och då kan luddret ha en tendens att torka så här och även damma. Så att fyll på med ludder. Kom ihåg att ni inte kommer lära er det här över en natt, det här med att raka med kniv, men det är lätt värt det, och försök att göra det till en liten ritual. Avsätt några timmar på lördag morgonen till att göra det. Det är värt det. Flash! Flash, I love you! But we only have 14 hours to save the earth! Då är vi klara med rakningen. Och det kan ta en säkert en 50-60 gånger innan det går riktigt lätt. Men ta tid på er och gör det till en liten ceremoni. Det brukar jag göra, sätta på lite god musik och ta god tid på sig och njuta, för det är riktigt, riktigt kul. När man är klar med rakningen så är det bra att skölja av ansiktet med kallt vatten. Skulle man få små sår, det är lätt hänt när man rakar sig, så kan man ta på det här alunstiftet. Då gör man så att man doppar det i lite vatten. Och så duttar man bara på där man har fått såren, så slutar det blöda med en gång. Det är jättebra. Ja, som avslutning så kör vi lite aftershave balm som återfuktar och tar bort irritationen i huden om man har fått det. You can be my wingman anytime. Hoppas ni har tyckt att det här var ett lärorikt och intressant, och jag hoppas verkligen att ni börjar raka er med kniv där ute nu, för att det är magiskt. Det är helt otroligt skönt. Ha det gött. Bullshit. You can be mine. Yeah!